Elsa här från Elsas bokhylla. Det är början av december, det betyder wrap-up, i alla fall här hos mig. Jag tänkte jag skulle sammanfatta novembers läsning. Jag hann med 6 stycken böcker, varav 3 av dem var ljudböcker, 2 actual books och en var en e-bok, min allra första e-bok faktiskt. Vi börjar med första boken som jag hann läsa och den är en rysk klassiker. Min barndom av Maxim Gorkij, tror jag han uttalar det. Jag tror att det här är en självbiografi, för mig är det. Det ska vara en trilogi och det här första delen och den handlar då om hans barndom. Det här är en typisk rysk klassiker. Utspelar sig, nu minns inte jag när det utspelar sig, om det är slutet på 1800-talet eller jag vet faktiskt inte. Men det är väldigt långt bak. Men den handlar om honom och då första scenen är en ganska grym scen och det handlar då om när hans pappa dör och han får flytta hem. Hans mamma har dåligt på att hantera det här obviously, så han flyttar hem till sin mormor och morfar och mormor är en fantastisk karaktär, intressant, stark kvinna, medan morfar är, det är svårt att placera honom någonstans. Han är elak men ändå så förstår man att han älskar sitt barnbarn, men visar det på ett annat sätt. Den här är en typisk klassiker, rysk klassiker, där bitterhet, melankolin och den här deppigheten verkligen genomsyrar hela texten. Och det som är så bra är att han ifrågasätter det, även som barn förstår han inte. Han ifrågasätter det, ser det som händer med barns ögon, men också väldigt klokt. Han är väldigt klok och så. Men den var väldigt svår att förklara, men den var väldigt, väldigt bra. Jag gav den en 4 för att jag tycker om ryska klassiker och jag tyckte om sättet den skrevs på, för att det var väldigt enkelt också att ta sig igenom det. Det var inte komplicerade namn, men det var inte så komplicerade karaktärer och det var inte många karaktärer. Det var lätt att hålla reda på, så därför så får den en 4. En bok som jag hann lyssna på var första boken i serien om Jona Linna, alltså Hypnotisören av Lars Kepler. Jag har ju sett deras senaste bok Lazarus överallt på min Instagram och blev jättenyfiken, men då tänkte jag, men jag kan inte läsa sista eller senaste boken om jag inte ens läst första. Så jag tänkte att jag skulle sakta men säkert ta mig igenom Lars Kepler-böckerna. Och då börjar vi med Hypnotisören. Den börjar med att vi får reda på ett hemskt, hemskt mord har skett. En hel familj har blivit slaktad mer eller mindre. Förutom en överlevare. Sonen i familjen, jag tror 15-16 år, överlever och hamnar i någon slags koma. Och då kopplas Jona Linna in. Och för att nå ut till den här unga killen som kanske har varit med om och sett vem som som ligger bakom det här, tar han in hypnotisören, Erik Maria Bergman tror han heter, för att då hypnotisera. Men Erik har ett mörkt förflutet och han har lovat sig själv att aldrig hypnotisera igen. Men han gör det. Och det är starten på en spännande, ibland komisk och otroligt actionfylld bok, berättelse. Jag tyckte att språket är väldigt lättsamt, det är bra skrivet, det är bra gestaltat. Jag håller med om att det är otroligt, otroligt spännande. Men jag måste också säga att jag tycker att det var lite överdrivet. Och jag kände mig lite snuvad på berättelsen. Utan att avslöja någonting så handlar boken väldigt lite om den här familjen och det här brutala morden som har hänt. Utan det handlar väldigt mycket om Erik och hans förflutna och det som händer med honom. Så finns det andra stickspår. Och jag tycker att det blir lite för mycket stickspår. Jag hade gärna velat ha liksom en fördjupad, vad ska man säga, berättelse om just en sak. Och det gör inte, det ger inte mig den här. Men det ger mig en bra läsupplevelse. Jag tycker den är intressant. Jag fortsätter läsa, har svårt att sluta läsa den. Jag vill veta hur det här ska sluta. Jag ger den här en stark 3.
Och är väldigt nyfiken på att fortsätta läsa den här serien. Jag kommer inte göra det på raken, utan jag tar den pö om pö när det känns som. Och det fick, hypnotisören fick bli novembers Lars Kepler-bok i alla fall. En annan ljudbok som jag hann med var We Have Always Lived in the Castle av Shirley Jackson. Jag vet inte varför jag blev britt, men i alla fall. Den är också lite svår att berätta om vad det handlar om. Det handlar om då två systrar som bor i ett hus eller ett slott sådär. Och de har väldigt dåligt rykte. Man förstår inte riktigt vad det är som har hänt. Varför byfolket är så rädda för dem och inte vill ha med dem att göra. Men sakta men säkert förstår man vad det är som har hänt som gör att de är stigmatiserade på det sättet. Jag tycker det här var jättebra. Lite långsam är den, otroligt långsam. Jag trodde det skulle vara lite mer fartfylld, men otroligt långsam och otroligt sorglig. Den är mer sorglig än läskig. Men jag är jätteglad att jag har läst Shirley Jackson. Det här fick min första och jag tänkte att jag skulle hoppa på hennes andra böcker. Men det här var det var lätt att lyssna på så pass att storyn rullade på. Man hängde med väldigt enkelt. Det var få karaktärer och hon var väldigt duktig på att bygga upp berättelsen. Jag gav den här en 3 och kommer nog definitivt att fortsätta läsa mer böcker av Shirley Jackson. Den tredje och sista ljudboken jag hann med var Sekten på Dimön av Mariette Lindstein, heter hon va? Det här är en ska vara lätt baserad på författarens egna upplevelser. Som jag förstått det så har hon varit med i scientologerna och tagit sig ur. Så den är lätt baserad på verkligheten, hennes verklighet då, som hennes upplevelser som hon var med. Och där handlar det just då om Sofia Baumann kanske hon hette. Jag minns inte vad hon hette i efternamn, men vi får följa med Sofia i alla fall. Hon är nyutexaminerad och vet inte riktigt vad hon ska göra med sitt liv. Hon träffar på sektledaren, nu minns inte jag vad han heter, sorry. Men han träffar på henne och blir liksom dragen in i den här, som hon först inte tror är en sekt då, självklart, utan hon tror att det är bara en grupp folk. Hon blir erbjuden ett jobb, så är det. Hon blir erbjuden ett jobb av honom och tänker varför inte liksom och hoppa på. Det börjar bra, men sakta men säkert förvandlas det här till ett helvete. Det blir bara värre och värre och till slut så undrar hon alltså, vad är jag med i för någonting? Är det här en sekt? Vad är det som händer? Och så händer det en hel del saker. Den här har många pratat om och många gillar den här. Jag har lite problem med den för att jag stör mig otroligt mycket på huvudkaraktären Sofia. Jag förstår mig inte på henne, jag vet inte hur hon resonerar och när hon väl resonerar kan jag inte sympatisera. Jag har helt enkelt svårt att förstå henne och jag har svårt att köpa hela storyn faktiskt. Jag förstår inte varför den här sektledaren då, alla dras till honom för han är så charmig, men jag förstår inte vad är det som gör honom charmig. Jag ser inte det, jag kan inte läsa det mellan raderna heller. Jag förstår inte helt enkelt. Vilket gör det här frustrerande, vilket gör att jag tappar intresset men också sympati. Och det är ganska viktigt att ha sympati för huvudkaraktären när man läser. Eller, inte jätteviktigt, men det är ändå, läsupplevelsen blir ju bättre. Och det hade jag tyvärr inte. Slutet av den här boken är mycket, mycket spännande. Det är där det händer. Den är väldigt, väldigt långdragen och seg i början. Och sen slutet så händer det otroligt mycket och det är jättespännande. På slutet måste jag erkänna att jag ville veta vad det som hände. Liksom. Jag kunde inte sluta lyssna. Men tyvärr så är jag inte intresserad av att fortsätta läsa den här serien. För det här är en trilogi och det här är den första boken. Och jag, just nu för det tillfället, är jag inte intresserad av att fortsätta. Jag gav den här en 2. Och det är så att jag, mina känslor helt enkelt.
Den femte boken jag läste, och den läste jag ju under nästan hela november kändes som, för det var riktigt tegelsten. Och det är den här. Kingdom of Ash av Sarah J. Maas. Det här är sjunde boken och sjunde och sista boken i serien av Glastronen heter den på svenska. Throne of Glass heter den på engelska i alla fall. Så jag kan inte berätta så jättemycket om vad den handlar om för er som fortfarande läser den här serien eller vill läsa den här serien. Men det här är en riktig tegelsten. Oh, 984 ser jag här att det var. Det tog väldigt mycket tid att läsa faktiskt, måste jag säga. Det lilla jag kan säga om den här boken är att slutstriden är här, helt enkelt. Saker och ting händer och det löses upp mycket. Många frågor får svar och så. Ja, det klassiska helt enkelt. Jag kan säga att jag gillar den här serien, men jag har väldigt mycket problem med den. Det finns vissa saker som jag har lite, som jag stör mig på helt enkelt. Så det är ingen komplett perfekt serie. Men den är härlig. Den har gett mig en underbar läsupplevelse. Ett jätteäventyr. Trots att jag har varit irriterad många gånger. Men gillar man fantasy för vuxna då, så tycker jag man ska kunna läsa, så tycker jag man ska läsa Sarah J. Maas, den här serien i alla fall. Jag bestämde mig till slut att ge den här en trea, för att dels för att det jag tyckte var bäst är att alltså, från första boken till den här boken har Sarah utvecklats som författare jättemycket. Det är väldigt, väldigt härligt att se. Det var det bästa. Och sen så är det alltid kul att få ett avslut på ett äventyr och liksom kunna få sjunka. Men en trea fick den. Och jag vet att Sarah J. Maas håller på med en annan serie och har skrivit en annan serie. Jag är såhär, inte en sån författare som jag hoppar på hennes böcker direkt. Men härlig läsupplevelse och vilket äventyr jag fick. Sista boken jag hann med den här månaden var den här. Människan är den vackraste staden av Sami Said. Nu glänser det jättemycket, säger jag. Ursäkta för det, men den är sjukt snygg. Jag fick den här som ett recensionsexemplar av Natur och Kultur. Och jag fick äran att intervjua Sami Said. Så att, den intervjun, om ni är nyfikna på den, finns på min blogg. Jag länkar den där nere. Det är bara klicka så kan ni läsa den. Vi pratar bland annat om språk, om hans sätt att skriva, om den här boken och Augustpriset. Han var ju nominerad till Augustpriset i år. I den här boken får vi följa med San Francisco. En ung kille som kallar sig för San Francisco. Han är en papperslös, en flykting på vift, om man ska säga. Han tar sig runt i Europa mestadels och försöker hitta sin plats helt enkelt. Det som är så bra med den här boken, det finns mycket som är bra, men det finns vissa saker som är lite jobbiga också. Det som är bra med den här boken är språket. Den är jättevackert skriven, men det gör också att den är svår skriven. Väldigt svår att läsa. Det här är inte en bok man slukar, utan det här är en bok man tar sig tid och läser varje mening. I lugn och ro tycker jag. För storyn är ju ganska hemsk egentligen. Men San Franciscos synsätt, och han är charmig också. Han är otroligt charmig tycker jag. Gör att man hela tiden på något sätt ser det positiva. Man ser hoppet. Hoppet är otroligt viktigt i den här boken. Och det genomsyras i texten också. Men det här är som sagt ingen bok man bara slukar. För den är lite komplicerat skriven. På det sättet att den är, att Sami Said uttrycker sig på ett otroligt vackert sätt. Men också på ett sätt man inte gör i vanliga fall. Vilket gör att man måste stanna upp, lyssna, läsa igen och ta in. Och så får man låta det sjunka in. Vilket är otroligt bra, det är väldigt bra författarskap tycker jag. Men det är också väldigt svårt att ta sig igenom den. Storyn flyter på väldigt bra. Karaktärer som han träffar på är jätteintressanta. Han lämnar liksom så här mysterium lite grann. Vem är det där? Vad var det som hände egentligen? Så knyter han ihop säcken på ett otroligt bra sätt. Slutet blev lite långdraget. Jag hade nog velat minska den här boken med kanske 50-100 sidor. Det blev lite för, det fanns ett stycke som var alldeles för långt tycker jag, som gjorde att det sänktes liksom
att läsupplevelsen sjunker, eller man ska säga. Att det blev inte lika bra. Men annars så tycker jag att det här är en väldigt bra bok. Men vill du läsa den så måste du vara beredd på att det här är en bok som tar tid. Jag gav den här en 3 och blev jättenyfiken på Sami Said som författare. Jag kommer nog definitivt börja läsa hans böcker. Hans 2 tidigare böcker. Det här är faktiskt första boken jag läste av honom. Så det ska bli jättespännande att lära känna en ny författare. Där var min wrap-up klar. Vad tycker ni? Tycker ni att jag har fått snäll? För hård? Berätta gärna i kommentarsfälten. Annars så syns vi och så hörs vi nästa måndag. Ha det så bra. Hej då.